Eddie Lindahl, vad säger du? Kommer du spela mot Skottland imorgon? Det finns en stor chans till det. Vi känner i alla fall redo, och om Pia tar ut mig i laget så känns det kul. Ska berätta om skadeläget. Ja, det ska väl vara klart nu. Fingret ska vara så pass helt att jag kan träna och spela som vanligt. Vara med i alla situationer som kan uppstå. Det finns ju alltid en risk att man alltid blir, alltså man kan alltid bli skadad igen eller man hamnar i konstiga situationer, men det borde vara okej för de vanliga situationer man hamnar i. Jag var med ett litet skydd som jag har fram med. Precis, en liten förstärkning här. Så det tar ju faktiskt 12 veckor för ett ben att bli 100% återhämtat. Så lång tid har det inte gått än. Men det ska ändå vara starkt nog, säger de. Du är ute på träning här nu. Vad är det du saknar efter att ha varit borta ett tag, känner du? Ja, men det är ju att vara i alla möjliga situationer och träna på det helt enkelt. Jag har varit ute på plan men inte så mycket i spel, eller inte alls i spel. De sista 3 dagarna har jag varit i spel, så man är lite ringrostig kanske och bara få vara i alla situationer igen och komma in i det. Men det brukar gå ganska fort, så jag är inte så orolig. Nej, det var det jag tänkte fråga, om du kände någon oro överhuvudtaget här med tanke på att du varit borta ett tag inför EM. Det är skarpt läge direkt här mot Tyskland. Nej, jag är inte det. Och jag kanske har fel, men jag känner mig faktiskt inte så orolig. Jag spelade i första matchen, om jag inte minns fel, mot England nu det här året. Och då hade jag ju inte spelat på ett tag. Och det kändes väldigt bra. Liksom, gick ut och plockade inlägg. Och, alltså, då hade jag säkert haft ett matchuppehåll på ungefär lika länge som nu. Så jag är inte så orolig faktiskt. Utan jag är mer tacksam för att jag hittar inspiration igen. Och ibland är en inspirerad Hedvig bättre än en väldigt matchtränad Hedvig, men lite trött. Hur har tiden varit under den här skadeperioden? Okej. Jag behövde nog få ett litet break faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Vi fick ju barn i januari och lite sådär. Sakta men säkert blir man lite trött. Inte sover så mycket som man borde kanske. Så liksom tur i oturen var att jag fick det breaket och fick ta hand om mig själv lite bara. Fick en liten paus och behövde inte prestera på några veckor. Och sen blev det lite tråkigt och man blir såhär, kan vi inte ut på plan nu och så. Så det har varit bra, det har gått ändå i sakta mak men ändå framåt. Gilla Kalén stod senast, gjorde en bra insats. Känner man då att, har jag verkligen min plats kvar här nu när jag är tillbaks? Det är bra tycker jag, och roligt att det går bra för Hilda. Hon behövs snart i det här laget, mer ofta än nu. Jag är inte orolig för liksom min plats, men alltså det ska alltid vara en konkurrens. Och framförallt ska vi ha flera målvakter igång, för rätt vad det är så händer något. Och man behöver plocka in en annan stark målvakt. Så det var det bästa som kunde hända, tror jag, att hon fick en sån riktigt bra motståndare. För det tar lite tid, det tar lite år att få den här erfarenheten, så det var bara bra för henne. Du har varit med i landslaget ett tag. Vad är din känsla kring den här gruppen ute i EM-truppen? Helt uttagen än, men vad är din känsla kring den här gruppen och mästerskapet som kommer? Jag blev väldigt positivt överraskad när jag såg USA-matchen från bänken. Jag tyckte det såg väldigt bra ut på många sätt och vis. Och kände att min tro på gruppen stärktes ytterligare inför turneringen. Som jag sagt innan, så tycker jag inför vi åkte till OS att jag sa också då att vi har en häftig mix av lite äldre, väldigt, liksom ganska gamla spelare med mycket erfarenhet och unga, nya, spännande människor som är i början av sin karriär. Så att det blir en häftig mix, och att vi har hittat ett sätt där vi kan tillsammans samarbeta på ett bra sätt, där ingen trycker ner någon annan utan alla kan komma till tal och kan få bidra. Det blir liksom ingen hierarki där någon bestämmer för att man har varit med sig så länge. Det tror jag är jätteviktigt för att få fram de unga och våga få dem att våga prestera. Är det en skillnad jämfört med tidigare? Jag tycker väl aldrig att vi har haft en riktig sån ordning, men jag tycker det har blivit ännu bättre de sista åren. Att framförallt vi äldre samarbetar ännu bättre och så vidare. Det finns liksom ingen rangordning, och det tror jag är viktigt för de unga när de kommer in, att det inte är någon som kör med dem och så vidare. Så jag tycker det finns en bra plattform för unga spelare att verkligen kunna leverera när man kommer in i den svenska tröjan, och det behöver man verkligen kunna göra. Till sist, hur sur blir du på PM om du inte får stå imorgon? Nej, inte alls sur. Jag skulle faktiskt ha förståelse för det, för jag har inte haft så mycket matcher, och nu kanske Hilda är den bästa målvakten faktiskt. Jag vet inte, det beror på vad de värderar och så. Och i sånt fall skulle jag bara få
jobba vidare. Så är det lugnt. Tack så jättemycket.